bränder, är det ett bra sätt att förändra? Absolut inte, och som sagt, vi på Riksingens framtid, jag avstår starkt från det. Men jag pratar om, du sa till mig hur man kan få slut på det. Och jag förklarar på ett ungefärligt sätt, för jag har varit med i tidigare projekt här i Tensta, Trygg i Tensta, jag har arbetat för stadsdel. Och sådana problem har dykt upp hela tiden, men inte så här. Skulle man lyssna på ungdomar, en fritidsgård har att man skulle må bättre här, då skulle inte det vara ett problem längre? Inte bara det, alltså ungdomar, man måste börja sysselsätta dem, starta olika projekt, så som i Husby, man har startat olika projekt, tagit alltså ungdomar, sagt det är så, det är inte alla. Det finns vissa föräldrar som inte kan språken, som inte har rätt kontakter. Hur ska den här killen eller tjejen ta sig tillväga? Hur ska den skaffa jobb? Den vet inte. Arbetsförmedlingen, den kan ingenting om all arbetsförmedling. Det är sån information man måste förmedla till ungdomar. Och att ungdomsgård är en viktig sak. Och sen finns det att Tornet måste lyssna på vuxna här, så att vuxna kan också vara med och delta med att stoppa bränder. Det vi gör i vår grupp, det är att vi har börjat organisera oss. Vi har istället för att lägga mycket tid på bränder och gå ut och patrullera eller någonting sånt. Vi har börjat organisera oss genom att prata med mycket ungdomar, förmedla att det sättet inte är det bästa sättet att komma fram. Vi kan istället hålla ihop, gå ut på någon demonstration. Vi har samlat föräldrar och haft ett möte på gården. Vi har skickat brev till varenda lägenhet, så det finns faktiskt även bra saker som händer här i området, och det är också ganska viktigt att lyfta fram det. Så vi försöker istället organisera oss. Servicen, när man ringer dit och men jag behöver hjälp lite här hemma. Till exempel handtaget har gått sönder. Men vad fan är det ni gör hemma? Det är sådana kommentarer man får höra. Sen går man och plingar på och knackar där, så viftar någon ut med handen, öppnar persiennen och säger typ gå härifrån. En mycket enkel lösning. Jätteenkelt. Vet du vad det är? Istället för att ägaren ska komma upp på SVT och säga jag har lagt ut massor med pengar och någon ska betala för det. Jag förstår honom, ägaren alltså, att han har lagt ut. Men han behöver inte gå upp på TV och säga vi har lagt ut så mycket pengar, någon måste betala för de här renoveringarna. De påstår att de har betalat ungefär 1 miljon kronor per lägenhet, renoveringen. Vi hade en oberoende besiktningsman som säger att max 400 000. Istället för att gå på oss och ta pengar från oskyldiga människor, så borde han ju ta de här kriminella anställda som han har sparkat. 3 stycken chefer som fick sparken härifrån. Ta pengar av dem istället för av oss som har fått det 1000 gånger sen. Så finns det ett systematiskt fel i ett samhälle, så finns det alltid en orsak som har startat upp allt det här. Och jag tycker faktiskt att ungdomsgård för ungdomar är jätteviktigt. Det är nummer 1. Nummer 2, att hyrorna här är så dyra och alltså till ingen rätt. Det finns ingen rätt. Det finns ingenting som säger att hyran ska vara, som ska tyda på att hyran ska vara så dyr. Men är